Preben Sövik, där fick du lite revansch för Hittebar. Ja, vad skönt att man kunde vända det snabbt. Du tog över ledningen och sen var det rätt lugnt. Ja, men det var det. Jag tyckte ändå Niklas hållt tempo uppe. Jag kunde gärna tänkt man kört en sekund eller två lite saktare. Men det var jämnt tempo över det hela. Och kämpade på vettigt hela vägen in. Lite småsaker till att kurera på. Men samtidigt, hon springer en lång 16-tid och har 9000 på sig. Så det kunde finnas lite till. Hur länge har du haft den här hästen? Jag har haft den sedan början av november. Men det har varit mycket att göra med henne. Och som sagt, jag har sagt till ägaren att jag plockar inte ut henne förrän hon vinner lopp och det lycktes vi med. Du har en debutant redan, eller en ny häst även i nästa lopp, om fem pastis. Kommer du tillbaka då? Hoppas det i alla fall. Lite tråkigt med sport 12. Det kan fort bli många runder, men hon har formen in i alla fall. Om det inte är någon i vägen så vinner du alltså? Det är 11 stycken i vägen på förhand i alla fall. Grattis till det här! Tack så mycket! Och så har vi ordningsföljande mål i lopp 7, där alltså nummer 3 Dana AF och Preben Sövik segrar. Före 9 Hemis Deja, Larsson Mifsud och 4 Joloy Niklas Lindblad. Ordningsföljande mål 3-9-4 och segertiden 16,3. Snart segerreflering utav Preben Sövik och Dana AF.